moder jords heliga vatten. Vi är ett. Vi är du. Och du är oss. Din kraft är oersättlig. Vill du alltid vara livet. Heliga helhet källa. De symboliserar freden. För att våra män ska vara fertila. Starka. Och skydda sina familjer och allt liv på moder jord. Låt det bli så. Mot alla krig ska stoppas. Det inte finnas någon hat. Bara kärlek. Och alla folk ska nöja sig med det som är tillräckligt. Må de sluta vara giriga. Och det blir så. Och ni ska ha den här. Thank you.
ha krig överallt. De har ingen rätt. Trots att han pratar estniska, men han är estnisk utan genet. Mm. Han är estnisk. Martin! Martin! Ekita viradi, ni såg mig efter. Ni har kommit precis där det finns kraft. Och här ska ni be er om bön. Och då kommer vi att bli svarad. Det finns bra av oss. Ja. Mēs atnācām uzreiz aizgā. Nu jā, bet vismaz esam iepaspēja iedot to olu un negodu olu. Tā jau. Ko olu met iekšā? Ko iedod? Thank you.
Kelly, jā, ar kuteni nesto smagi. Nu, jā. Nā, kuteni. Lai tik izbrūsti tā, kas? Kā tu mīļi būtos tāpat? Nu, jā, tu brūsti. Jā, iešķēj, gaļi, kam ir kastiņi dēk. Yeah.